Det är dags för nästa jury och det första ut är Melker Andersson. Anders Wendel. Leif Mannerström. Och Paul Svensson. Karin Fransson. Juryns ordförande Fredrik Eriksson. Come with me. Lotta Lundgren. Come with me. Och här kommer Stefan Karlsson. Och från USA, när man bestämt New York, kommer Ulrika Bengtsson. Här kommer Mattias Dahlgren. Och sist med den kommer Stefano Catenacci.